Okej. Så du hamnar över helgen. Jag tror vi behöver vinna. Så jag tror att vi behöver vinna. Bara tänkte att det måste vara nästan mindre kurs. Alltså man måste göra någonting. Jag bara sätta dig i pushbotten. Hoppas att jag... tror att man fick hoppa sig nästan. Där när jag vann. Nej? Okej. Men... jaha, ja. Jag skickade över det där jag skrivit.